Hej mina vänner. Jag gör en jättekort video idag bara. Jag vill bara säga att jag kommer att sova utomhus antagligen i natt. Och då gör jag en eld. En eld. Grej. Ja, och där tar jag alla nyheterna också med. Jättebra. Det var bara detta som jag vill säga. Tack så mycket att ni tittar. Vi hörs sen. Jag vet inte när jag laddar upp den eller hur anslutningen blir där som jag är. Men senast imorgon bitti är min eld. Min eld. Video uppe, säger jag. Jag ska se om det kanske kommer någon med eller kanske jag går ensamt. Kanske jag går ensamt. Det är kul att sova i natt ensam ute. Om ett steppi, då är det ju ingen hit. Hej då!